Att då har vi några snälla med lagkamrater. Här har vi Lökkemannen. Har du fått någon frukost? Ja. Var det gott? Ja. Vad har du gjort i natt då? Sovit. Bara sovit? Ja. Är du säker det? Ja. Ja. Stämmer det, Viktor? Ja. Har han bara sovit? Jag vet inte. Vet inte. Du ledde. I golfläger har man bara sovit då, tror du? Ja. Pontus? Jag har smsat hela tiden. Har du smsat? Med tjejerna? Oj, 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 oj. Stämmer det, Alex? Det stämmer det här. Ja. Hej. Gå ut och känner varmt det. Jag tror inte det är så kallt. Läger på Ödlandska huset. Frukost, snart träning. Adjö.